Idag ska vi bygga ett jättestort sandslott. Och som ni ser nu så är vi på en strand. Vi får se hur det går. Mm. Jag tror det kommer gå bra. Ja, jag också. Eller jag hoppas det i alla fall. Ja. Men innan vi börjar videon får ni inte glömma att tömma upp den och prenumerera. Så börjar vi bygga det här sandslottet. Till vår hjälp har vi 4 stora hinkar, en liten hink och lite spadar. Och hur vi ska bygga sånt då? Ja, vi har inte kommit överens om det igen för det är lite bråk om det. Hur vi ska bygga, men jag tänkte att vi ska bygga en fyrkant i alla fall som bas eller grund. Mm. Och sen ska vi hinkarna på grunden för att sen så här bygga lite större. Ja. Vi ska i alla fall bygga en, liksom en stor fyrkant. Och sen uppe på fyrkanten ska vi ställa så här torn. Jag vet inte om det kommer gå, men jag tror det. Så hur gör vi nu, Viola? Vi bygger väl fyrkanten. Det ska väl vara kanske härifrån kanske till hit. Men nej, vi tänker ett stort sandslott. Det ska vara jättestort. Ja. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. This place where we can. Ja, men så här ser det ut nu. Och jag tror det måste vara plattare. För nu är det som en pyramid typ. Ja, det var lite högt, tror jag. Tror man ska bort det överlag? Jag tror vi måste fylla på sidan. Men det går inte. För då rinner det ner efter. Nej men oj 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 vad det rasar här. Nej. Ja, det är bra. Så här ser det ut hittills och vi har liksom byggt. Det ska vara en fyrkant som ser ut som en pyramid och de har byggt så här gångar här. Mm. Och nu måste vi ta bort det här översta lagret så att det blir liksom plattare. För sen ska vi liksom ställa torn så här på. Så det här kan man säga är botten. Nu kommer Viola med lite vatten och ska hälla här på. Så här ser det ut nu. En väldigt fin grund eller vad man ska säga. Ja. Ja, men nu får vi typ. Ska vi börja med tornen då? Nu ska vi lägga den. Aha, aha. Men oj, oj. En. Torn! Torn här nu. Ja. Förstör inte slottet nu. Det är du som inte kan fånga. Jag måste fånga den också. Ja, det ska jag också. Men det ska du gjort raka. Men det kommer att bli för snett, tror jag. Ja. Men kan vi ta torn på rad, så 1, 2, 3 då? Jag tror jag blir bra. Kanske. Så nu fyller vi inkarna med sand och förhoppningsvis blir det ett torn. Ja. Tror ni att det kommer att bli bra? Jag vet inte. Vi får se. Alltså det känns ju bra, men ändå inte. Wow. Gud vad tung! Det går bra Esther, blir det nog bra det där? Ja, det är jättebra där. Blir det? Linnea och Esther, på med den där nu. Ja. Får vi se hur det går. Jävlar vad tackar. 1, 2, 3. Nej. Jävlar vad tung den var. Alltså för 2 stycken. Ja, är du redo? Ja. Nu rasar det. Nej men nej! Nej men vad? Vi måste ju flytta på den typ. Esther, nu rasar allt. Och så lyft den. Ta bort den här. Så. Okej. Okay. Vågar ni? Jag vet inte. Man ska ju slå på den. Ta av metallen. Nu gräver du ju ner. Nu tar jag bort den va? Ja. Mm, okej. Okay. Jag får ingen grepp. Alltså jag vill inte, kan jag inte ställa mig så här. Nej, det kan du absolut inte göra. Det är för att jag får, det känns som att jag får stå typ så här. Då. Ja, vi får göra så. Och nu, lyft den. Den är helt, vi måste börja av lite. Ja, det måste vi. Helt sned. Vänta, vi måste så här. Woho! Nästan. Ja. Oj. Ja, det här kan man lösa. Om man kollar framifrån nu så ser det ändå helt okej ut. Ja. Men hur ska vi få det ut med ett slott då? Så nu ser det ut som en sandhög med en liten kulle. Så jag vet inte hur vi tänker.
Nej, jag vet inte. Nu tar vi nästa hink. Se hur det går. Här den där då. Ja, vi kör där. Där på den. Men jag tänkte där. Ja, jag har gjort det bra. Vad gör vi nu då? Ska vi ställa ner den först? Ställa den där. Oj, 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 oj. Nu rasade allt. Kolla vad ful den är bakifrån. Ser. Kan vi vända på den här? Vänd på den här nu. Oj. Oh, nej. Men det där gör ingenting, kan ni veta. Nej, men den är ju där. Den är jättefint. Ja, men vi måste, alltså såhär. Jag trodde att vi skulle ha så här nära den. Jag trodde inte att vi skulle stå. Vi sa inte att det här skulle vara ett fint sandlott. Vi sa att det skulle vara ett stort sandlott. Ja, det är sant. Ester, ja, vad men... gör du? Men vad gör du för något? Ja, vi ska det där går inget bra, kan jag säga. Här ska vi ha den. Vi kan ju inte ha den där. Men den är helt mos. Nu är vi efter den. Lyft på den nu. Oj, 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 oj. Vad, Viola? Det här ser mer ut som en fabrik. Eller hur? Där har vi skorstenarna med rök som går. Och här är den stora fabriken. Sen är det som vatten runt fabriken också. Det är lite ojämnt. Men Jola, vad? Du tror att det där är det viktigaste? Ja, jag tror det här är viktigast. Det här är fint. Det är det viktigaste av allt. Jag vet. Men, för sen kommer vi mosa det. Ja, vad fin den var. Men sluta! Det var, jag sa att det var... Jag kastade den här på dig, eller vadå? Kastade den på Linnea. Nej! Och sen springer och säger psych. Sajt! Nej men! Vad onödigt. Fattar du inte? Jo, jag fattar. Sajt! Sajt! Men lägg av! Jag tar bajs. Nej, sluta! Nu ska vi bygga. Åh! Gud, varför ska jag hälla på mig? Ja, nu ska jag också göra. Jag ska lägga den här. Det räcker. Det gör inte. Alltså det som är det gör inte det. KBK. 1, 2, 3, lyft. Lyft. Och vi skynda oss för att komma. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det kommer bli jättedåligt. Men testa lyft upp det här. Oj, den fastnade. Den fastnade längst ner. Wow. Amazing, amazing. Men det är ju så lite antikt slott. Ja, vadå antikt? Jo, men att det är så gammalt liksom. Det är ju fan nybyggt, Viola. Gör det runt sådär. Den är lite runt. Nu är jag fixar mig till den. Nu är vi klara. Nej, jag skojar. Jag vet inte. Det är så skit. Vi är inte klara med det här. Men vad kan man göra bättre då egentligen? Ja, allt. Sen tänker jag vi ska ha flagga i mitten och vi ska ha vatten runt. Det är typ små torn på den där. Men det kommer inte gå. Vi har en liten hink. Ja. Ska vi köpa det då? Testa. Ja. Nej, det kan du absolut inte. Men jag kan man få inga stöd. Ta bort den, ta bort den. Nu sprack den. Du vet inte, den är skadad. Det gjorde faktiskt det på riktigt. Åh, oh, wow. Wow. Hörde ni? Det hörde säkert inte ens på kameran bara för därför. No. Det är någon som skriker borta. En hund, jag har hört en hund ganska länge nu. Ja. Nu hörde någon som skrek nyss. Men ropa, hallå. Ska du ropa? Mm. Nej. Jag ska inte ropa på dem. Varför skulle du det? För det är väl bara några knarkgäng här som... Men nej. Nu ska jag i alla fall fylla den här gången med vatten här. Kommer det gå eller kommer det försvinna vattnet? Jag tror att vattnet kommer att försvinna. Vad tror du, Ester? Vi testar. Det kommer ju sugas upp av sanden. Ja. Häller jag. Du måste ha mycket mer vatten. Redan vatten. Spring ett här. Det torkar ju ut annars. Oj, oj, oj. Det går inte att fylla det här med vatten. Det är ju blött nu. Ja, men det kommer ju bara sugas upp av sand eller? Jaha. Men det vi kan göra är att fixa kanterna på slottet. För det är inte så fult på långt håll faktiskt. Det är dags för flaggan på slottet, för att, alltså, det är inget slott utan en flagga. Så. Wow. Kolla nu vinden. Nu är vi klara med sandslottet. Ja. Vad tycker ni då? Är ni nöjda? Nej. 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 Det är fult, men... Det hade kunnat vara värre. Men så här ser det ut då, ni måste ju få se.
Jag gillar flaggan. Det ser inte ut som en flagga då, men... Men ni kan ju skriva 1-10 då, vad ni tyckte. Ja. Jag tror jag ger det en 5. Ja, en 6 för bra försök. 3 utseende. Ja. Men vi kämpade på ganska bra med slotten då. Ja. Det kanske inte blev så fint. Om ni tyckte videon var bra får ni inte glömma att tumma upp den. Och sen får ni jättegärna prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!